Och välkommen Karin Johannesson. Tack så mycket. Du arbetar idag som, och du ska koncentrera mig så det blir rätt, universitetslektor i religionsfilosofi vid teologiska institutionen i Uppsala på halvtid och komminister, skidpräst för att skriva inom parentes, i Övre Älvdalens församling. Vad innebär det? Vad gör man då? I båda halvorna? I båda halvorna, ja. Lektorstjänsten har jag haft längst. Den har jag haft sedan 2003. Och det innebär att jag forskar och undervisar i religionsfilosofi. Jag utbildar blivande präster och blivande lärare. Det är mycket undervisning i min tjänst. Jag har varit tjänstledig på slutet nu de senaste åren och skrivit en bok om helgelsens filosofi i luthersk tradition. Men nu är det mycket undervisning. Och sen har jag en projektanställning som komminister i Övre Älvdals församling. Och det är den nordligaste församlingen i Karlstad stift. Och det bor ungefär 3000 personer i församlingen. Och om man sprider ut de här personerna över det geografiska området så blir det en per kvadratkilometer. Och då är det så här att vi har två stora skidanläggningar och ett rallycross-VM som kommer till församlingen. Och skidanläggningarna är Branäs för utförsåkning och Långberget som är en officiell Vasaloppsträningsanläggning. Och så har vi rallycross-VM i Höljes. Och mitt projekt, mitt uppdrag är att bygga samarbetsformer med turistnäringen, mellan Svenska kyrkan och turistnäringen. Så jag jobbar väldigt intensivt när det är turister, då är jag i prästtjänst. Så jul, påsk, sportlov och så sommaren då. Och då finns jag i backar och jag finns ute i spåret. Uppe på längdanläggningen så håller jag föredrag om existentiella frågor med Vasaloppsåkare. De har väldigt populära Vasaloppsläger där. Så då brukar jag jämföra Vasaloppets resa med livets resa och se vad kan man sätta ord på då för någonting. Och i Branäs så har jag filosofiska kaféer på afterski med filosofi. Så jag samtalar om existentiella frågor på båda mina jobb. Som religionsfilosof i Uppsala och som präst uppe i Övre Älvdals församling. Om du inte hade jobbat inom kyrkan, var hade du varit då? Då hade jag nog varit vid universitetet som jag då delvis är. Jag tycker om att undervisa. Jag hade gärna blivit lärare. Jag tycker också om att skriva. Så min dröm när jag var liten det var att jag skulle bli författare. I kyrkoordningen står att biskopen ska leda och inspirera kyrkan i stiftet. Hur skulle du vilja leda och inspirera om du blir biskop? Ja, att inspirera tycker jag att jag är bra på. Jag har väldigt lätt för att brinna för saker och tala med engagemang och sånt som engagerar mig. Och jag har också lätt för att bli engagerad av saker som engagerar andra. Så jag tänker att inspirera ett stift via föredrag. Som biskop skulle jag verkligen se fram emot visitationsuppgiften. För det skulle passa mig som hand i handske, tänker jag. Det skulle jag tycka var kul att se allt fantastiskt som händer i församlingen och inspirera till kanske lite eftertanke, uppmuntra det som är bra och hitta lite nya vägar. Och leda, där ser jag det som att jag skulle satsa på att vara en samlande kraft. Jag har ganska lätt för att förena människor som inte tänker riktigt likadant och arbeta emot ett gemensamt mål. Jag jobbade på stiftskansliet i Karlstad en period och då ledde jag ett präst- och diakonmötesprojekt som innebar att alla präster och diakoner skulle förbereda präst- och diakonmötet genom att bidra med något var och en. Och några var riktigt emot hela upplägget och andra var helt entusiastiska. Och jag tror att som biskop skulle jag satsa på en liknande ledarstil. Att vi försöker att jobba här emot det här gemensamma målet. Och jag lyssnar på er som har lite kritik här. Vi kan modifiera upplägget en aning, men det skulle vara min strategi. En biskop fungerar också som symbolfigur för kyrkan, talesperson. Hur ser du på din roll i media? I media? Som skidpräst så är jag ju väldigt mån om att få medial uppmärksamhet. Det ingår liksom i mitt jobb att man ska se att Svenska kyrkan jobbar med de här frågorna. Och det ska i sin tur väcka ett intresse från företagens sida som ju ibland är lite skeptiska. Vad kan en präst tillföra? Och jag skulle se på en biskops roll i media på ett liknande sätt. Att det gäller att dra uppmärksamhet till rätt saker. Till någonting som faktiskt är ordinarie verksamhet många gånger. Men som kommer lite grann i skymundan. Så jag skulle som biskop försöka ha en medial strategi som är så här att det här är någonting vi kan vara riktigt stolta över. Det här arbetet görs, men det får inte den uppmärksamhet som behövs. Alltså placerar man en biskop här som kan vara med på bild.
tillsammans med de som har gjort det här. Då kommer media att komma. Så det skulle vara min, liksom, jag skulle satsa på att vara ett varumärke för sånt som redan är bra. Kommer det att finnas på sociala medier, på Facebook och Twitter? Hur jag ser på det? Tänker du göra det? Tänker du vara med där? Ja, det är en jättebra fråga som jag faktiskt har funderat över. Förut har jag överhuvudtaget inte funderat över detta. Utan jag är med på både Facebook och Twitter. Jag är mycket mer aktiv på Facebook. Men sen, som nu, när jag börjar tänka liksom att jag är ju ändå biskopskandidat. Hur skulle jag göra om jag blir biskop? Så är jag faktiskt lite tveksam om jag skulle vara på Facebook och Twitter. Och därmed inte sagt att det är fel att andra biskopar är det. För jag tror att det behövs några biskopar som är där. Men det ska vara i så fall väldigt genomtänkt. För ibland så blir den episkopala närvaron på Facebook eller Twitter inte helt lyckad. Hur då? Då tycker jag att jag kan till exempel bli väldigt irriterad när det blir för mycket statusuppdateringar om häftigheter utöver det vanliga. Och för lite om det som faktiskt är den vanliga stiftsverksamheten eller församlingsverksamheten. Så när det blir foton på väldigt mycket resor, väldigt mycket middagar och middagsdukningar och så här, vilket jag förstår att det blir, för att då har man varit med om något extra, då blir jag lite grinig. Och nu ska jag berätta, det kan jag berätta, för jag satt och gnällde över det här på jobbet i Uppsala en gång när jag hade tittat på det här och sa, det är så hopplöst. Det är bara massa fester de här biskoparna är på. Och då den dagen så var det en biskop som hade en uppdatering som var, idag har jag hållit på med något helt vanligt. Jag har varit på stiftstyrelsens sammanträde och så redogjorde det för alltihopa. Och då tänkte jag att jag får be om lite ursäkt där, att det var lite överdriven kritik där. De är medvetna om det här, de också. Men jag skulle vara lite försiktig faktiskt. Du kan ju statusuppdatera på Facebook om det vanliga som du gör. Ja. Du har redan varit inne på det lite grann, men om du skulle bli biskop, vad skulle vara din styrka i det här uppdraget? Min styrka skulle vara att jag kan inspirera många gånger och föra samman människor och jobba mot ett gemensamt mål. Sen så skulle jag säga att jag är analytisk. Så jag kan ofta bringa klarhet i diskussioner, i problemställningar. Jag kan i diskussioner reda ut vad man egentligen är oense om. Det är mitt jobb som religionsfilosof är att rekonstruera olika positioner. Så det skulle jag vara bra på. Och sen så är jag är bra på att organisera. Det har jag medfött. Du har redan varit inne på det här också med vilka kunskaper och erfarenheter skulle du kunna ha med dig? Finns något, förutom det du har sagt, det här har jag med mig för jag har jobbat med eller din kunskap jag har? Nej, jag tycker ju, min främsta styrka är ju, skulle jag säga, min akademiska teologiska kunskap och min pedagogiska förmåga eller erfarenhet. Och sen så tycker jag faktiskt också att det är en styrka att jag har gedigen erfarenhet från små församlingar. Jag har aldrig varit församlingsaktiv i någon större församling. Men jag kan väldigt mycket om gudstjänstfirande när det kommer mindre än 10 personer. Och det kan jag tycka är en styrka faktiskt. Det ska bli kul om jag någon gång hamnar i en sån situation att det kommer lite fler. Det är ingenting jag är rädd för. Men det kanske händer, blir lite fler. Det kan bli så. Hur är du som chef? Som chef? Mm. Ja, där är det ju så att jag har ju aldrig haft ansvar för personal i något av mina yrken. Så jag har ju ingen chefserfarenhet i den bemärkelsen. Med personalansvar. Ja, med personalansvar. Mm. Däremot, vad jag har är ju att jag har lett arbetslag vid universitetet. Jag har varit A-kursföreståndare till exempel. Och jag har haft det här projektet på stiftskansliet som var en liksom, projektanställning där någonting skulle drivas. Och vad jag tycker att jag är, alltså jag får svara lite mer på hur jag är som ledare snarare. Mm. Och då skulle jag säga att jag uppfattas nog som tydlig. Man vet var man har mig. Och man vet också att jag inte ändrar ståndpunkt utan att meddela det. Så att om jag har sagt någonting och sen tänker om, då talar jag om att jag har gjort det. Men om man inte hör något, då tänker jag som jag gjorde förut. Mm. Om du skulle bli biskop i Västerås stift, hur skulle det märkas på kort sikt, säg ett år? På kort sikt? Mm. På kort sikt skulle det märkas så att jag behöver ju bilda mig en betydligt bättre uppfattning om Västerås stift i detalj. Jag behöver helt enkelt åka runt och lära känna stiftet. Så det skulle bli många besök till att börja med. För att sätta mig in i liksom stiftet och församlingsverkligheten. Så skulle det bli på kort sikt. På
På lite längre sikt, säg om 5 år, hur skulle man då märka att var du som var biskop? Ja, då tror jag att det skulle märkas på så vis att jag försökte bygga upp samtalsmiljöer. Både i församlingar, när olika yrkeskategorier samlas för fortbildning och också i relation till det omgivande samhället. För någonting som jag brinner för, det är samtal om livsfrågor. Och jag jobbar ju med, både som präst och lektor med just de här samtalen om livsfrågor, så att det ligger mig ju varmt om hjärtat på många sätt. Men jag tror att det finns ett enormt underskott, både i kyrkan faktiskt, bland anställda förtroendevalda, och i samhället när det gäller samtal om de frågor som vi människor inte kan undgå ställa. Om varför vi lever, om det finns någon mening med det här, om vad som händer efter döden. Så jag skulle på då en 5-års plan inventera det här. Hur ser det ut idag och var kan det möjligtvis saknas såna här samtalsmöjligheter? Och personligen så tänker jag ju att en delförklaring till den utbredande psykiska ohälsan i Sverige har att göra med att vi faktiskt inte får chansen att föra de här samtalen. Och som skidpräst så möter jag ju jättemycket människor som då äntligen får se en präst som de vågar gå fram till, för hon var lite snorig och svettig och sådär. Och så är det, vad vill man säga? Jo, många gånger så är det så att man vill berätta om någonting riktigt omvälvande som man har varit med om. Eller också är det någon tankegång som man har kring någon sån här existentiell fråga som man då tar tillfället i akt när man träffar mig. Och det är någonting jag skulle vilja liksom utveckla, för det ser jag ett behov av. Och jag tycker ibland också att jag möter människor som jobbar i församling och som tycker att man inte riktigt får den tid som man skulle vilja ha för de här frågorna. Min pappa är nybliven kyrkorådsledamot och han kom hem och så sa han, det är allt bra mycket grus, asfalt och sten på de här sammanträdena. Och då tänkte jag så här att han är ju inte aktiv och engagerar sig inte den tid han lägger ner på det här för att prata om det primärt. Utan han har ju ett annat intresse från början och det måste vi också ta vara på. På stiftets hemsida har ni kandidater fått ange ett favoritbibelord. Och då så skrev du in, mästaren är här och kallar på dig. Det är ur Johannes evangeliet. Mästaren är här och kallar på dig. Varför valde du det? Ja, jag valde det för att jag läser gärna Johannes evangeliet. Och jag tycker om den stillsamma ton. Det här är någonting som viskas. Det är inte någonting som kommer ifrån himlen eller från skyarna. Utan mästaren är här och kallar på dig är någonting som en syster viskar till en annan. Och jag ser väldigt mycket av kyrkans växt framöver i just det här att vi faktiskt viskar till varann. Att mästaren är här. Vi måste samlas fortfarande och ha ett centrum där kring Jesus. Men du behövs här. Kom med du också. Så när jag skulle välja bibelord så märkte jag att följ med och se var ett annat jag skulle kunna välja. Så kom in i den här Jesuskretsen. Kom med här. Så ska du få se att det händer saker. Så var det. Sen tycker jag väldigt mycket om just Marta och Maria och deras samtal där. Så att, ja. Då ska vi släppa in våra ungdomsrepresentanter som är ungdomsrådgivare i stiftet och har ett par frågor att ställa. Hur räknar du med Svenska kyrkans unga i din vision? Jag har jobbat faktiskt för Svenska kyrkans unga tidigare än vända på stiftskansliet. Och då upptäckte jag ju det helt enormt fantastiska engagemang som finns i Svenska kyrkans unga. Och i min vision så är det, jag vet att Västerås stift är väldigt bra på barn- och ungdomsarbete. Och självfallet skulle jag bli biskop så vill jag vara med och stödja och stötta och finnas där som samtalspartner. Så i min vision så fortsätter allt det goda. Hur vill du att ungdomsarbetet i församlingar och med Svenska kyrkans unga ska utvecklas? Jag är ju väldigt mån om att också barn och ungdomar får möjligheter att samtala kring de här livsfrågorna som jag ständigt lyfter fram. Och det är lite svårt att svara på hur det ska utvecklas eftersom jag inte riktigt vet. Det finns en risk att jag svarar någonting som är så här, ja men det gör vi redan, eller någonting sånt. Jag ska försöka låta bli det. Men i min vision så finns det
vuxna som möter barn och ungdomar som kommer till kyrkan, och de gör det i naturlig storlek. Jag kommer ihåg, jag har jobbat en del med konfirmandpedagogik också. Och då kommer jag ihåg från något sammanhang där det fanns bilder så här att det var en, först var en jättestor präst och så en pytteliten konfirmand som kände sig helt ensam och utsatt. Och så skulle det inte vara, utan istället skulle det vara en stor konfirmand och en liten, liten präst som svarade på frågorna. Men jag har mer och mer börjat tänka så här att vad som behövs är präster och konfirmander, barn och ungdomar i naturlig storlek. Alltså att alla är sig själva och möts öga mot öga, människa mot människa, människa till människa, som man är. Och prata just om de här frågorna som vi inte kan undgå att ställa. Och vissa frågor är ju mer aktuella under vissa tider av ens liv. Så är det. Tack. Du har ju frågat mycket om det här med samtal och så vidare. Vad har format din tro? Min tro är ju mycket formad som min familj. Jag är uppvuxen med föräldrar som var aktiva i Svenska kyrkan. Min morfar var präst. Och det är aftonbön vid sängkanten och kyrkobesök. Kanske inte riktigt varje söndag, för vi åkte skidor också. Så att ibland så blev det kollision där. Men ofta i varje fall. Och sen kom jag har aldrig faktiskt som barn eller ungdom varit med i någon ungdomsgrupp. Däremot har jag varit med i barntimmar och minorer och juniorer. Men sen tog det slut. Så någon ungdomsgrupp hade jag inte, men däremot så var jag ju anställd eller timavlönad för att hjälpa till i församlingen. Så man såg till att jag fick en uppgift. Så min uppväxt har format min tro. Har du någon okänd talang? Någon okänd talang? Mm. En lite oväntad talang kanske? Ja, nej, det tycker jag inte. Jag tycker alla... Alla är väntade. Ja, alla är väntade. Nej, men jag har nog inte några andra än de jag har räknat upp. Eller så är du blygsam. Ja, så kan det också vara. Mm. en stor fråga, men ändå viktig. Om du tittar på Svenska kyrkan i Västerås stift, vad tror du är de största utmaningarna under de kommande 5 åren i ett stift som det här? Jag tror att det finns en glesbygdsutmaning som mycket påminner om den församlingsverksamhet som jag själv verkar i. Att det helt enkelt är svårt att bo kvar i vissa delar av stiftet. Och då kommer det att påverka helt enkelt kyrkans verksamhet på de platserna. Sen tror jag också, och det tror jag rent, eftersom jag tror det är rent generellt, jag tror att rekrytering är en knäckfråga i framtiden. Jag tror att det kommer att vara svårt helt enkelt att rekrytera människor som vill arbeta som anställda i Svenska kyrkan. Och det kan också vara så att det kommer att vara svårt att rekrytera ideella medarbetare. Så här har vi en rejäl utmaning. Helt klart. Mm. Vad ser du som församlingarnas största behov när det gäller stöd från stiftet? Och vad kan du göra där som biskop? Jag tror att man främst förväntar sig av ett stiftskansli hjälp när det kör ihop sig, när något inte fungerar. Och inspiration så att man orkar mer och orkar arbeta vidare. Så det tror jag är de tydligaste förväntningarna som man har på ett stiftskansli. Hjälp oss när det inte fungerar och tala om för oss att vi är bra bort emellanåt så att vi kan fortsätta. Antalet medlemmar sjunker i Västerås stift och i Svenska kyrkan totalt sett. Är det här ett problem som du vill göra någonting åt och hur tänker du göra då? Det är ett problem. Mm. Och en grundorsak tror jag till att vi tappar medlemmar, det är ju att människor har tappat kontakten med företrädare för Svenska kyrkan. Min morfar då som var präst, han skrev en gång en artikel i en stiftsbok som jag läste långt, långt senare, långt efter att han var död. Och där skriver han så här att slaget om Svenska kyrkans framtid står vid altarrunden i församlingskyrkan. Och man kanske inte måste lokalisera det just till altarrunden, men det är ju där det står. Och det gäller om man ska liksom hindra eller hämma ett medlemstapp, att man bygger relationer. Och för att bygga relationer så behöver man i många sammanhang faktiskt befinna sig på arenor där människor redan känner sig trygga. Alltså söka upp folk där de redan är trygga så att de inte måste ta steget in i kyrkan det första de gör. Utan att man kan knyta kontakten utanför. I skidbacken. I skidbacken eller på jobbet eller någonting sånt. Så det skulle vara min liksom uppmuntrande strategi.
Sen tror jag att vi har ett annat problem som påverkar det här medlemstappet. Och det är att vi har tappat ett språk för vår tro. Man talar ibland om sekulariseringen som en kollektiv glömska eller som en tystnadens spiral. Man förstår inte längre de religiösa kodorden. Som nåd eller rättfärdiggörelse eller någonting sånt där. Och här krävs det ju att man får en hjälp att komma in. Dels komma in i det språk som vi redan har. Eftersom det bär på livserfarenheter från tidigare generationer. Och för att kunna göra det så krävs det också att man får en hjälp att faktiskt sätta ord på de här livserfarenheterna med lite modernare svenska så man kan begripa lite liknelser. Kan man ta Vasaloppsliknelserna igen som jag använder när jag är ute. Men det går att göra med andra. Det går att göra med litterära uttryck. Det går att göra med på många olika sätt. Vi tittar på, det här stiftet har ett antal prioriterade områden. Och ett av dem handlar om skillnaden, att vara utjämningsfaktor. Skillnaden mellan stad och land, rika och fattiga församlingar. Mm. Vad tycker du att man som stift och vad skulle du som biskop kunna göra för att göra något åt detta? Och vad kan man göra? Det måste finnas en solidaritet mellan stad och landsbygd. Det är jag helt på det klara med. Och jag tycker rent generellt i svensk politik att det saknas en glesbygdspolitik. Och det tycker jag ju för att jag är verksam uppe i en riktig glesbygd. Så där skulle jag vilja se faktiskt från kyrkans sida att man tog upp den samhällsdebatten. För den präglar och påverkar många människors liv. Och jag reser gärna i Norge. Och där har man ju en helt annat sätt att se på det här med glesbygd och storstad. Där faktiskt hela landet kan leva på ett annat sätt. Och jag skulle säga att kyrkan har ett ansvar att skapa opinion för att det faktiskt ska vara möjligt att bo kvar. Hur ser du på de ideella medarbetarnas roll? Vad tänker du göra som biskop om du blir biskop på det området? De ideella medarbetarna är ju otroligt viktiga. Och i också det fallet så är det ju uppmuntran och synliggörande. Och lyssnande. För det är väldigt lätt hänt att man lyssnar, tänker jag, om man arbetar i en församling till de andra som är anställda eller möjligtvis som förtroendevalda. Men det finns ju ideella medarbetare som många gånger möter människor mycket närmare och faktiskt vet vad som rör sig i bygden. Så ett lyssnande till ideella medarbetare är ett uppmuntrande och också den här insikten att man engagerar sig i det här uppdraget för att man är intresserad, kanske inte nödvändigtvis bara av uppdraget, utan också av att få samtala om tro- och livsfrågor. Ett annat område som är prioriterat i Västerås stift, det handlar om det här med social ekonomi. Man ska ha kompetens att stödja församlingarna. Vad tycker du om detta? Hur ska församlingarna och stiftet förhålla sig till social ekonomi och socialt företagande? Det där är jätteintressant, för nu inför den här hearingen så har jag ju förstås läst på om Västerås stift. Så jag har läst Västerås stifts magasin i parti och minut. Och då läste jag just om det här med socialekonomi och så blev jag lite fascinerad så jag kollade med stiftskansliet i Karlstad. Talar vi i Karlstad om det här med socialekonomi? Nej, sa de, det är något man har i Västerås. Men jag blev imponerad av det jag såg och läste. Och det här är ju ett bidrag som jag ser också in i en glesbygdsproblematik där man faktiskt kan ta ett ansvar när andra inte tar ett ansvar. Så att min vision är snarast att jag bockar och bugar och säger det här var fantastiskt fint. Ett annat av stiftets prioriterade områden handlar om gudstjänst. Och då säger man att man vill kvalitetssäkra gudstjänster och kyrkliga handlingar. Hur vill du utveckla gudstjänsterna i Västerås stift? Det här med att kvalitetssäkra tycker jag är riktigt intressant. För jag har ibland funderat när jag tjänstgör uppe i norra Värmland. Och det kommer en vaktmästare, en organist, prästen, en kyrkvärd, en konfirmand med mamma. Och så tänker jag, den här konfirmanden med mamma, de känner sig utsatta. Konfirmanden måste vara där och mamma skulle helst inte vilja vara där om hon slapp skjutsa. Och så, då kan jag tänka så här.
När har vi kommit eller nått en sån nivå att pinsamhetsfaktorn som uppstår i den här situationen är så avskräckande som man aldrig kommer tillbaks? Så alltså, vi behöver, på något sätt måste man våga ställa de här frågorna också. Att när är det så att det faktiskt vore bättre om vi sammanlyste? Det har med kvalitetssäkring att göra. När det gäller att utveckla gudstjänsten så är någonting som jag brinner för är predikan. Jag tycker att det är roligt att predika. Jag tycker det är jätteroligt att lyssna till predikningar. Och jag tycker särskilt att det är roligt att lyssna till predikanter som inte predikar som jag. För då får man något nytt och något färskt. Så jag tror på workshops eller liksom utbyte av predikoidéer i en mycket större utsträckning än vad vi har. Jag sitter i styrelsen för Fjällstedtska skolan i Uppsala som syftar till att skapa verksamheter för att vi ska få dugliga präster. Och Leif Nordenstorm som är direktor där, han har tagit ett initiativ när han har skapat Bibel- och predikoforum på Fjällstedtska. Och jag har varit med några gånger där och det är helt genialt. För vad som händer är att det i det här fallet är då präster som kommer samman och berättar hur de har tänkt kring en viss bibeltext eller vad de har sagt förut. Och man får massor av nya idéer. Så en predikans förnyelse och glädje skulle jag till gudstjänsten gärna. Tack så mycket. Vi kommer att se oss om en liten stund igen här uppe på scenen. Tack.